Mumimamma var lite skakad. Den bet ju oss allihop, sa hon. Lilla My var riktigt arg. Utom snusmumriken, sa hon ilsket. Och det är hemskt orättvist tycker jag. Bit snusmumriken i näsan nu, sa hon. Plötsligt fick draken syn på en fluga och flög upp för att fånga den. När den strax efteråt landade på köksbordet hade snusmumriken druckit upp sitt kaffe. Han sade tack för kaffet till mumimamman, vände upp och ner på koppen och satte ner den över draken. Han ville nämligen inte att den skulle flyga efter honom när han gick, för då skulle mumin bli ledsen. När snusmumriken hade gått lyfte mumin på koppen så att draken skulle få luft. Den flög rakt bort i fönstret för att titta efter snusmumriken. Hela muminfamiljen flockade sig bakom den och såg att snusmumriken var på väg ner till ån. Draken pep och krafsade på fönstret och lilla My tittade på den. Den vill ut till snusmumriken, sa hon. Alla tycker om snusmumriken, suckade mumin. Vilken dum drake, utbrast lilla My. Den är inte alls dum, sa mumin. Han var både arg och ledsen och gick slokörad iväg från de andra. Mumin-mamman försökte muntra upp honom lite. Ska du inte ha med dig draken upp till dig, mumin? Frågade hon. Mumin vände sig om och fattade ett svårt beslut. Han gick tillbaka till de andra och öppnade fönstret på vid gavel. Flyg din väg då, sa han. Han följde draken med blicken tills den var helt utom synhåll. Nu sitter den säkert på snusmumrikens axel. Och dessutom har snusmumriken tänkt vandra söderut snart. Och då kan den ju stanna hos honom. Det skulle passa bra tycker jag, tänkte han dystert. Så började mumin snyfta och hulka högljutt. Och mumimamman fick ta honom i sin famn och trösta honom. Lite senare samma dag satt snusmumriken och fiskade i ån och precis som mumin hade föreställt sig låg den lilla draken och sov på hans axel. Det började bli kväll och snusmumriken sa till draken att den skulle flyga tillbaka till mumin, men den flög bara upp och lade sig till rätta på snusmumrikens hatt. Det här går inte, sa snusmumriken. Mumin saknar dig säkert, jo då du är fin och så, det skulle säkert vara trevligt att ha dig som sällskap, men då skulle mumin bara bli ledsen. Plötsligt var det en fisk på kroken. Snusmumriken fick upp den och lade den i hinken hos de andra fiskarna han hade fångat. Sådär ja, det var den femte, sa han. Just då kom en hemul förbi i en roddbåt